God middag! Välkomna till denna den sista föreläsningen, det sista undervisningstillfället där jag står och pratar så mycket. Vi har ju ett par labbtider bokade den här veckan där det meningen är att vi ska göra klart och jobba med de här projektuppgifterna som vi ska lämna in. Vi har också ett frågeformulär som du till sist har lagt ut på Blackboard så att vi kan se det där. Det är kryssfrågor och det ska inte vara särskilt svårt. Det är mest till för att om man har missat saker som egentligen att man ska lära sig och inte har tänkt på dem, så ska man få tänka lite grann på dem. Så att lämna in det formuläret vid tillfälle. Det skulle komma några och ha lite information också på något som heter Femtech som är ett nätverk för kvinnliga studenter av något slag som skulle komma hit vid rasten, tror jag. Vi ska fortsätta. Ja, ni ser att det här var det vi höll på med förra gången. Om ni kommer ihåg, vi hade lite körexempel här. Det här körexemplet var ju för att visa att de här strukturprimitiven, eller byggblocken som vi har, loopar och ifsatser, att man kan bygga med dem inuti varandra. Här har vi en ifsats inuti en for-loop, till exempel. Och om jag klickar där. Ja, det var en annan grej som vi gjorde förra gången. Vi hade det här med det som man brukar kalla för kodningsstil. Att ett sånt här program, datorn förstår alldeles utmärkt. Men i och med att vi har kallat variablerna för Bengt och Lotta med litet L och sådana här dumma och ibland helt missvisande namn, så är det väldigt svårt att läsa och förstå det här programmet. För människor, inte för datorn. Och det är ett problem både för mig som programmerare när jag sitter och jobbar med mitt eget program. Jag hinner glömma att variabeln antal tal som ska visas inte innehåller antalet tal som ska visas utan innehåller det första talet. Det blir väldigt förvirrande att hålla allt i huvudet när det inte stämmer med namn. Och ännu mer när någon annan programmerare ska jobba vidare med ens program. För att det är ganska ovanligt att man sätter sig som programmerare och börjar med något helt nytt. Utan väldigt mycket programmeringsjobb är att jobba vidare med saker som redan finns. Och då är det inte så kul när variablerna heter Lotta och Lotta. Med stort respektive lite väl. Men det vi ska göra idag är inte så mycket projektor. Vi ska se om vi kan få tyst på projektorn här. Vi ska prata lite flyttal, som jag har nämnt tidigare, men som vi ska säga lite mer om idag. Och så måste det bli lite ljusare. Ni kommer ihåg att det finns ett antal datatyper man jobbar med. I Python och i de flesta andra programmeringsspråk. För det här är sånt som datorn har inbyggt i hårdvaran. Processorn har olika datatyper den kan jobba med. Det finns flyttal, det finns heltal och även om 3,0 i ens Python-program, man tycker att det är samma sak som 3. Så internt i datorn lagras det på olika sätt. 3,0 som ett flyttal med helt andra bitar inne i datorn än heltalet 3. Och ni kommer ihåg att om vi glömmer den datorer för tillfället och bara jobbar med helt vanliga normala tal på papper eller på tavlan som vi gör här. Att om jag skriver en tredjedel och så ska jag skriva det med decimaler. Så det där är inte riktigt rätt. För en tredjedel är inte 0,33. Och hur många decimaler jag än skriver så är det fortfarande inte rätt. Och har jag då, låt oss säga att jag ska jobba med 5 siffror. 1, 2, 3, 4, 5. Och så vill jag räkna ut
en tredjedel gånger 3. Ja, multiplicera det här med 3. Så blir det ju 0,9999. Vilket inte är 1. Och det där vet. Och när man nu drar igång datorn och börjar jobba med Python. Så har vi ju liknande fenomen där. Att, låt oss ta något enkelt. 0,1. Jag måste klicka där. Så drar jag upp den här lite grann så att det ska synas tydligare på vägen någonstans. Så. Ja, ni har ju säkert gjort liknande saker. 0,5 plus 0,5, det blir 1. Jättebra. Vi kan göra jämförelser. Och ni kommer ihåg att ska man kolla om någonting är lika med någonting så ska man inte skriva ett likhetstecken, utan då är det ju 2 likhetstecken. Så, ja, det är sant. För att 0,5 plus 0,5 blir 1. Jättebra. Och jag kan göra motsvarande saker som vi hade på tavlan här. En tredjedel plus en tredjedel plus en tredjedel. Och jag kan även kolla om det blir lika med 1 och... Ja, men det blev det. Varför blev det rätt där? Jo, det är förstås att datorn gör lite avrundningar. Så att här så avrundades, trots att en tredjedel kanske inte är exakt en riktig tredjedel. Lägger man ihop 3 stycken så råkar det bli så att det blir rätt avrundat. Om vi tar en tiondel, ja, det blir 0,1, inte särskilt förvånande. Och så tar vi en tiondel plus en tiondel plus, och så vill jag ha så många tiondelar att det faktiskt blir 1 här. Jag tar och kopierar det till. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, en tiondel till. Där blir det plötsligt inte rätt. Där blev det bara nästan 1. Och förstås då, om jag gör den här jämförelsen här, jag kopierar hela det här. Och kollar, är det lika med 1? Nej, det var falskt. Jag behöver inte ha så långa saker, jag kan ha 0,1 plus 0,2. Ni ser att det blir inte vad man skulle kunna tro, 0,3, utan det blev 0,30 sedan 4 ungefär. Och det spelar ingen roll om jag försöker ange fler värdesiffror på något vis. 0, jag har många nollor. Det blir samma sak, för att de här, alla de här nollorna jag skrev nu, det bryr sig datorn egentligen inte om, utan vad det handlar om att internt i processen, internformatet som den räknar med, har bara ett visst antal siffror. Men det spännande här nu är att det funkade med en tredjedel, men inte med en tiondel. Och då kan man ju tycka att, vadå, en tiondel går ju att lagra exakt. Om jag tar mina 5 decimala siffror och skriver en tiondel. 2, 3, 4, 5, 0,1. Det är ju faktiskt exakt en tiondel. Och tar jag det gånger 10, ja, då blir det ju 1,000. Det blir exakt. Så varför gör Python fel på en tiondel gånger 10? När den gör rätt på en tredjedel gånger 3? Jo, det är ju förstås det här med binära tal, att
Ni vet, datorn internt jobbar ju inte med decimala siffror, alltså de vanliga siffrorna 0 till 9, utan den jobbar med 0 och 1. Så att en tiondel, nu behöver ni inte lära er det som jag ska visa nu, men om man jobbar binärt, det är ju så att decimalt, den där siffran betyder antal tiondelar, sen antal hundradelar, antal tusendelar, antal tiotusendelar och så vidare. Binärt så funkar det ungefär likadant. Det är bara att det här är antalet halva. Det här är antalet fjärdedelar. Det här är antalet åttondelar. Det här är antalet sextondedelar och så vidare. Det vill säga man delar med 2 för varje steg istället för med 10 så här. Och då blir det så att talet 10 går inte att skriva med ändligt många binära decimaler. Så därför blir det avrundningsfel. Och det är väldigt svårt att hålla i huvudet och hålla reda på vilka tal som går att lagra exakt och vilka som inte går att lagra exakt. Så därför så är det rimligt att tänka sig att ja, så fort jag räknar med binära tal, eller så fel, inte binära tal, så fort jag räknar med flyttal, så får jag räkna med att det kan bli lite avrundningsfel på slutet av decimalerna. Det dyker upp en 4 här. Eller det blev inte 1, det blev 0, och sen en massa 9. Så man tänker sig ett slumpmässigt avrundningsfel långt borta i decimalerna, som hela tiden kan dyka upp. Nu är det förstås inte slumpmässigt, utan det finns exakta regler för när det blir det. Men det är väldigt svårt att hålla reda på de reglerna. Så tänker jag, det blir lite fel där. Och det där gör ju att det blir sådana här saker. Och även om jag gör en liten programsnutt här nu som ska addera tiondelar. Låt oss säga att jag gör en variabel som heter denna tiondel. Och så sätter jag den till en tiondel. Nu ska jag göra en loop som lägger ihop, nej fel, en loop som skriver ut alla tiondelar från 0 till 1. Jag ska alltså skriva ut 0,1, 0,2, 0,3 och så vidare. Så nu skriver jag en sån här while loop, om ni kommer ihåg. Så länge denna tiondel, och det där utropstecken lika med, det är ju skilt ifrån operator. I matematiken skriver man det sådär. I Python och många andra programmeringsspråk så är utropstecken lika med. Så länge som denna tiondel är skilt från 1, så länge som vi inte har kommit fram till 1, så skriver jag ut tiondel. Och på nästa rad så lägger jag till en tiondel till, och så att denna tiondel plus lika med en tiondel. Hänger ni med på den här programsnutten gör att jag vill skriva ut tiondelar. Det ska stå 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5 och så vidare. Tills vi kommer fram till 1, då ska den stanna. Och baserat på vad vi såg tidigare då, vad kommer att hända när vi kör det här programmet? Kan vi gissa det? Ja, det kommer att bli avrundningsfel. Och vad händer när vi kör programmet? Vad kommer den att skriva för något? Kommer den att skriva 0,1, 0,2, 0,3 upp till 1,0? Ja, vi provar. Vi kör. Ja, den bara jobbar på. Ja, varför blev det sådär? Jo. Jag hade ju... Så länge som denna tiondel är skild från exakt 1, så skulle vi göra någonting.
Och denna tiondel var ju 0,1, 0,2, 0,3 upp till 1. Men det blev ju inte exakt 1. Det blev ju nästan 1. Så denna tiondel fortsatte att vara skild från 1. Även när det var nästan 1, då var den ju faktiskt inte exakt 1. Så då var den skild från 1. Och då fortsatte den med 1,1, 1,2, 1,3 och så vidare. Så det är nästan fel som kan dyka upp. Att man förväntar sig att talet ska bli exakt någonting. Eller man förväntar sig att det ska vara mindre än 1. Och då ska den stanna. Men när den då är nästan 1, den är fortfarande 0,99999. Ja, då kommer den att köra ett varv till då för att det här villkoret blir falskt. Så tänk hela tiden på det. Flyttal kan bli små avrundningsfel, så man kan inte vara säker på att det är rätt. Så ha aldrig såna här exakta jämförelser med flyttal. Okej? Då ska vi prata lite om funktioner. Och vi har ju sagt förut att funktioner i matematiken. Vad är en funktion i matematiken? Jo, det är en avbildning. Funktionen sinus till exempel. Om man vill så kan man se det som en maskin som översätter. Jag stoppar in någonting här, 3,14, och ut kommer någonting som inte är exakt normen. Nästan, för att det är ju sinus för pi som blir 0. 3,14 är bara nästan pi. Och man kan rita upp definitionsmängder och värdemängder. Vi kan göra liknande saker i programmering. Men i programmering så har vi nämnt att funktioner är egentligen snarare en programsnutt som man har gett ett namn. Och vi ska titta på det, hur det fungerar, men först då, ta sinusfunktionen. Ni har ju kanske sett det tidigare att jag har gjort import math, importera mattepaketet. Och egentligen då så vill jag inte göra sådär, utan jag vill göra from math import stjärna, för annars måste jag skriva math.sin hela tiden, det blir så jobbigt. Och ja, vi har ju sett det här. Jag skriver sinus 3,14 och resultatet av det, resultatet av den beräkningen blir, ja, jag kommer inte ihåg exakt vad det blir, ungefär 0,0. Har jag en variabel, till exempel x, så kan jag lägga in ett värde i den, 3,14 till exempel, och sen använda sinus av x. Och då funkar det som vanligt i Python att skriver jag en variabel så hämtar den innehållet i den variabeln. Och sen är det värdet av det som så att säga skickas till sinusfunktionen på det här viset. Och oavsett egentligen vad man skriver här innanför parenteserna, om det är bara ett x eller ett mer komplicerat uttryck, så det som händer är att det räknas ut vad det där blir och sen skickas det till funktionen. Så, om jag har sinus 3 plus 0,14, ja, det är inte så att 3 plus 0,14, hela uttrycket på något vis, skickas till sinusfunktionen och sen inne i sinusfunktionen så får den börja räkna ut vad det blir. Utan det första som händer är att vi räknar ut uttrycket. Det blir 3,14 och sen skickas det till sinusfunktionen och när sinusfunktionen är klar så kommer det ut något värde. 0,01 eller vad det har fått. Och det där gäller även om man har
funktioner i funktionsrummet. Det där kan ju se förvirrande ut. Sinus av sinus. Va? Blir det någon sorts konstig kvadratsinus? Ja, det är ju samma sak här. Vi ska anropa sinus. Vad ska vi skicka till sinusfunktion? Jo, det är det som står här innanför parentesen. Och då börjar vi med att räkna ut vad det blir. Och att det råkar vara ett annat anrop till sinus, ja, det bryr oss inte om, utan vi bara gör det. Så vi skickar 3,14 till sinus, vi får ut 0,01. Och sen är det 0,01 som skickas till sinusfunktionen. Och så får vi ut, ja, vad är sinus 0,01? Låt oss säga att det blir 0,02, bara för att hitta på någonting. Så har vi ett funktionsanrop av funktionen f. Och sen har vi en massa saker här. G av 3, h 7 plus ja, ser jättekrångligt ut. Men hela tiden, man börjar nog räkna ut de här argumenten som ska skickas till funktionen. Och sen skickar man, och nu ser ni att vi har två argument till funktionen f här. Vi har dels det här och dels det där. Och det är inte konstigt, för funktioner kan ha flera argument. Ni har till exempel move-funktionen i graphics-paketet. Den tar ju två tal. Hur långt man ska flytta x-led och hur långt man ska flytta y-led. Så det som händer här är att först räknar vi ut vad det där blir genom att köra g-funktionen. Och så får vi ut ett värde. Sen kör vi det här. Och för att köra det så måste vi börja med att köra den där. Vi får ut ett värde, vi skickar 7:an och det värdet till h. Och så får vi ut ett värde. Och sen de här två värdena skickar vi till f. Och om f ger ett värde tillbaka så får vi det. Så att hela tiden, man räknar ut hela uttrycket. Och sen skickar man det till funktionen. Eller om det är flera uttryck så räknar man ut allihopa och skickar till funktionen. Vi har ju sett det när vi använder eval och input. Att om vi ska läsa in, låt oss säga en temperatur, användaren ska skriva in en temperatur, så kan vi göra så här. Temperatur är lika med eval input ange temperaturen. Sådär. Och då kan man ju tycka, ja, det där är bara något man ska lära sig, att det ska stå eval input. Men det som händer är ju att vi börjar med input och sen eval. Det vill säga, det här är samma sak egentligen. Som att jag hade börjat med att göra input. Jag skriver så här, inmatning är lika med, eller fel, det låter som input. Jag skriver rad. För att när man anropar input så stannar och väntar och så skriver användaren någonting. Och då får man tillbaka hela raden som användaren skrev. Så. Och sen i nästa steg, när raden då innehåller en textsträng, så kan jag skriva temperatur är lika med eval rad. Det där gör ju precis samma sak som det förra. Att jag börjar med att köra funktionen input som ger en textsträng tillbaka som jag lägger i variabeln raden. Sen tar jag raden och skickar till evalfunktionen. Och ut ur evalfunktionen får jag ett tal
som jag lägger i variabel temperatur. Och egentligen en liten utvikning här angående evalfunktionen. Att gör man ett program som ska användas av andra och man vill ha lite säkerhet i systemet så att användaren inte ska kunna ställa till saker, då är det här lite farligt, för att vad eval gör är att den gör det som står på raden. Har jag skrivit till exempel 2 plus 3, ja, då räknar den ut 2 plus 3 och så blir det 5. Om jag gör någonting annat, till exempel ett funktionsanrop, så gör den det funktionsanropet, den anropar funktionen f. Så man kan som användare här som ska mata in en temperatur, så kan man få programmet att göra lite vad som helst. Och det kan vara lite farligt om det inte är meningen att användaren ska kunna göra något som helst. Men det var lite utvikningar. Tillbaka här. Eval av input. Jo, då var det ju så att vi ska köra eval. Men vad ska vi skicka till eval? Jo, vi måste börja med att beräkna vad som står innanför parentesen till eval. Och det är ju inputanropet. Så här görs inputanropet. Den stannar, väntar, användaren skriver en rad. Och så får vi ut en rad här som skickas till eval. Och när eval är klar så skickar den sitt beräknade värde till temperaturvariabelklängaren. Så vi ser att det är inget konstigt eller magiskt, utan det här är samma sak. Börja med att beräkna de värden vi ska skicka till funktionen, även om det är ett eget funktionsanrop. Och anropa funktionen och sen får vi ut något eget funktion. Okej? Här så har vi egentligen bara sett färdiga funktioner. En del av er har gjort main-funktioner, som då är en programskap som heter main som man kan anropa. Men vi ska titta lite mer på det här med att skapa sina egna funktioner. Så låt mig börja med att surra lite. Jag suddar ut den här maskinen här som avbildar världen. Funktionsdefinition, det vill säga samma sak som att skapa en funktion. Och ni kommer ihåg att man skriver def för definiera. Sen anger man ett namn på funktionen. Så i den här lilla rutan här så ska jag skriva funktionens namn. Om det nu är main eller sinus eller vad det är för någonting. Sen har man en parentes. Och sen, de som har gjort main-funktioner har inte haft några argument i funktionen, utan man bara har ett par tomma parentes. Men, om man kan ha flera, ett eller flera värden som man skickar till funktionen, då får man ange de argumenten, eller parametrarna som man ibland kallar dem. Argument 1, komma, argument 2, och så vidare, så många som det är. Och sen har vi ett kolon. Och sen kommer vad funktionen faktiskt ska göra. Vi kan kalla det för kroppen på funktionen. De rader som ska göras. Om det där är kroppen så kan vi kalla det där för huvudet. Funktionshuvudet.
En hälsofunktion. Jag kallar den greet nu för att ännu lite utvikning. Det funkar beroende på hur man, vad man kör för Python-miljö och hur systemet är uppsatt. Att använda svenska ord och svenska tecken som är här i hälsa. Men en rekommendation egentligen är att världen består inte av Sverige utan programmering och ingenjörsvetenskap överhuvudtaget är internationellt. Så att det kan vara bra att ha engelska ord i sitt program. Texterna som ska skrivas ut kanske ska vara på svenska om det är program som är tänkt för svenska. Men variabelnamn och funktionsnamn och sånt här kan vara bra att ha på engelska. Och man inser det om inte annat när man får ett program som någon i Indien eller Frankrike har skrivit och så är det variabelnamn och funktionsnamn på franska. Och man fattar ingenting. Och likadant känner jag förstås en tysk eller japan när man får ett svenskt program. Vad är det där? Så det kan vara bra att ha engelska. Låt oss säga att funktionen greet ska skriva ut en hälsning. Och jag skickar tiden så att om det är på morgonen ska den säga god morgon. Och namnet på den som ska få hälsningen utskriven till sig. Det vill säga, nu är funktionsordet klart. Jag har sagt att funktionen heter greet. Och den tar två argument, en tid och ett namn. Och sen ska jag skriva ut vad den ska göra. Och jag sa att om det är på morgonen ska den skriva god morgon. Så låt mig göra en ifsats. Om tiden är mindre än, låt oss säga klockan 10. I så fall är det morgon, tänker vi oss. Och sen kommer ni ihåg att print, man kan räkna upp de saker den ska skrivas ut. Så, print, god morgon, nej. Else, om klockan är efter 10. Print, ja hej kan vi säga. Så, det är funktionsdefinitionen för vår greet-funktion. Och nu när jag har skapat den här funktionen i program, då kan jag använda den. Så att senare i programmet, när jag har funktionen greet, ja, då kan jag använda den. Till exempel då så kan jag skriva greet, klockan är 9 på morgonen. Och så är det Anna som jag ska hälsa. Och vad skriver den ut för något? Vad skriver den ut för något? Det är utskriften jag får. Och där kallar man ett funktionsanrop. Jag anropar funktionen. Kör det här. Så skickar jag med de argument som jag skickar med. Och en fråga man kan fråga nu är varför ska jag krångla på det här viset? Jag kunde ha skrivit den här koden direkt här. Och då hade jag till och med sluppit det här med nej. Jag hade kunnat skriva Anna direkt här. Om ni vill använda flera gånger. Precis. En av anledningarna till att man vill ha de här funktionerna, det är återanvändning. Om sen framåt 11 så har Olle måsat sig upp ur sängen också. Då kan jag säga greet 11 Olle och så säger jag hej Olle. På det viset. Så många gånger som jag behöver. Och det behöver inte vara återanvändning bara inom ett program.
Ni kommer ihåg sinusfunktionen. Det går ju att räkna ut sinus, det finns en formel för det. Eller olika, flera olika former. Så att egentligen är sinusfunktionen onödig. Men det hade ju varit jobbigt att varje gång jag ska räkna ut sinus så måste jag skriva den här utvecklingen av den. Det här blir ju jättekrångligt. Så därför så har man skrivit sinusfunktionen i förväg, samlat den och ett antal liknande funktioner i mattebiblioteket så att jag kan använda det i alla program. Och samma sak kan man göra, ja, om man nu tycker att grid-funktionen är så bra att man vill använda den i fler program så kan man göra det. Det är en av anledningarna. Sen finns det en anledning till att man vill göra funktioner. Och det är att dela upp sitt program i små delar, eller modularisering som man brukar säga. Jag skriver upp först återanvändning. Och modularisering. Vadå modularisering? Jo, ska man konstruera en bil så gör man inte alltihop på en gång. Utan man delar upp det i ett antal delar. Bilradion görs för sig. Motorn görs för sig. Sätena görs för sig, hjulen görs för sig, kanske av helt olika företag. Och det blir väldigt mycket lättare att göra på det viset än att försöka bygga alltihopa i ett svep. Jag liksom bygger ihop bilradion med hjulen på något konstigt sätt och måste ta hänsyn till om det är dubbar eller inte dubbar när jag ska konstruera knapparna på radion. Det blir jättekonstigt att göra allt på en gång. Och modularisering är då en grund mekanism eller en grundgrej som man gör i, inte bara i programmering utan egentligen all ingenjörsvetenskap, man kanske kan säga all mänsklig verksamhet också. Det blir mycket enklare att dela upp saker i små delar och sen göra en del i taget. Och i Python så finns det några olika mekanismer för det här, men funktionen är en. Okay. En sak som vi inte har haft med i funktioner, det är returvärdena från funktionen. Sinus returnerar ju faktiskt ett värde. Skickar jag in 3,14 i min sinusfunktion så får jag ut ungefär 0. Och hur gör man det då? Jo, ta den här Celsius till Fahrenheit beräkningen som jag sett som program. Jag gör en funktion. Celsius to Fahrenheit. Och så skickar jag in som en parameter en temperatur. Celsius. Det vill säga tanken är att sen när jag har den här funktionen så ska jag kunna skriva i mitt program Celsius to Fahrenheit och så skickar jag in 37 och tillbaka så får jag, ja det är ungefär 100 någonting, jag kommer inte ihåg om det är exakt 100 eller 99 eller vad det är. Hur gör jag det då? Ja, ni kommer ihåg den här formen kanske, att temperaturer i Fahrenheit är lika med temperaturer i Celsius gånger 9 femtedelar plus 32. Ja, det kan jag göra här också. Om jag sätter ett kolon här, ni kommer ihåg att det ska vara ett kolon. För nu kommer funktionsgruppen. Så kan jag räkna ut Fahrenheit, alltså temperaturen i Fahrenheit. Jag lägger det i en variabel som heter Fahrenheit. Det var inte så konstigt. Och så gör jag den här beräkningen, fast nu heter Celsius-variabeln heter ju inte stora C som där borta, utan heter Celsius. Gånger 9 delat med 5. Plus 32. Problemet nu är att få tillbaka värdet från funktionen, för att nu har jag lagt in variabeln. Då måste man ha någon mekanism för att skicka tillbaka värdet så att det kommer ut från funktionen. Och det har man en sats som heter return till.
Jag skriver det tar. Fahrenheit. Då funkar det. Det vill säga att jag kan anropa funktionen Celsius Fahrenheit. Jag skickar dit 37 och jag får tillbaka 99 som jag sen kan använda i beräkningar till exempel. Som vilket som sinus eller vilket funktionsarv som helst. Okej. Och för att vara lite tydlig här nu. Namnen spelar ju ingen roll. Det är inte så att eftersom funktionen heter Celsius to Fahrenheit så måste argumentet här heta Celsius. Och returvärdet heter Fahrenheit. Det hade funkat precis lika bra vad Python anbelangar. Och ha en funktion som heter Bengt som tar ett argument som heter Anna. Jag har en lokal variabel här som heter Lotta, eller temporär variabel kan jag. Anna gånger 9/5 plus 32 och sen skriver jag return. Och nu har jag så dumma namn så jag måste fundera ett tag innan jag ska skriva nästa rad för att ja. Det där gör precis samma sak, men det blir ju svårt för människor att läsa. Och vi kan fundera på en sak till här. Det jag har pratat om argument och ibland parametrar. Den här och den där. Man kan kalla bägge för argument i funktionen. Det som händer är ju att det här värdet skickas till funktionen och då funkar Celsius som om det var en vanlig variabel. Det är bara att den får det här värdet som man skickade till funktionen. Samma sak med time och day. Det blir som variabler. Men de innehåller de här värdena man skickar. Ja! Men ja, om jag skickar till en variabel till en funktion och så ändrar jag värdet på den variabeln i någon funktion. Ändras själva värdet på variabeln? Nej! Det här är ytterligare en sak som har med modularisering att göra. Att sakerna som finns i funktionen, den här variabeln Fahrenheit och den här parametervariabeln som man kan kalla det Celsius, de är lokala i funktionen. Så det påverkar inte vad som sker i programmet här borta när jag skickar om jag skickar saker till funktionen. Så att om jag har en funktion som heter f, som har ett argument x, och sen gör jag x är lika med x plus 7 här. Det vill säga jag ändrar värdet på x. Och sen här borta så har jag en variabel som heter y, jag sätter den till 3. Och sen anropar jag f av y. Och vad händer då? Jo, jag räknar ut vad det här blir. Det blir ju 3, för y har värde 3. Så skickar jag 3 och lägger i variabeln x. Nu innehåller x 3 och sen efter det här så innehåller variabeln x 10. Men det är den här variabeln här borta. Det påverkar inte vad som händer här. Frågor på det? Ja, hur gör man att det blir fråga? Hur gör man att det faktiskt ändrar på valet? Ja, precis. I en del språk så kan man skicka referenser och ha det som kallas call by name och call by reference. Jag kommer inte ihåg om det funkar att göra så i Python. Jag måste kolla upp det. För i mitt program så har jag faktiskt en funktion och den har ju ändrat värdet på en variabel i en annan funktion. Är det en typ ett objekt av typ triangel och rektangel och sånt där? Hur menar du? Om det är ett en eller vi kan ta rasten så gör vi det här efter rasten. Okej. 15 minuters rast. Hallå, hallå. Ja, efter denna information så ska vi fortsätta nu med programmeringen här. Och
Vi ska komma in lite på programutveckling, alltså hur man skriver program. Och det har vi ju hållit på med egentligen, det är det vi gör här. Men i ett lite större perspektiv, när man ska göra lite större program. Och det första jag ska prata om, det är det här med steg för steg förfining. Steg. Det är min direktöversättning av något som heter stepwise refinement. Att man börjar med en övergripande beskrivning. Säg att vi ska programmera en robot att göra frukost. Den ska laga frukost. Då har vi en övergripande beskrivning. Laga frukost. Och det där fattar roboten inte, i alla fall inte än så länge, utan vi måste tala om för den steg för steg vad den ska göra för något. Så vi förfinar vårt program här till vad heter det? Lagkoka kaffe kanske inte. Koka kaffe och gör smörgåsar. Så, nu har vi fått ett mer detaljerat program här. Den ska koka kaffe och den ska göra smörgåsar. Men det här är ju inte riktigt program, utan det här är, jag nämnt det här förut, med pseudokod. Pseudokod, det är inte riktigt programkod. Vi kommer sen att kanske blanda in lite programkod i det hela, men än så länge så är det bara väldigt övergripande beskrivningar, en sorts rubriker här. Koka kaffe sen. Ja, det kan vi dela upp i ett antal steg. Man kanske ska börja med att ta fram kaffet ur skåpet. Vi ska hälla vatten i kannan. Och så vidare. Det är ett antal steg som vi kommer att behöva göra. Och ytterligare förfining, att ta fram kaffet. Ja, det första kanske är att öppna skåpdörren till skåpet där kaffet finns. Och öppna skåp. Ja, är det en robot nu? Då är det ju kanske väldigt detaljerade beskrivningar. Starta armmotorn tills den kommer dit. Gå fram tills vi är vid skåpet. Ta tag i handtaget. Och vi kanske kommer så långt som att någonstans i det här, nu kommer vi till riktig programkår. Vi kanske har en motor som heter M. Och så gör vi start för att starta motorn. Och sen så länge som vi inte har nått fram med armen så ska vi vänta. Vi kommer ihåg time.sleep. Och här nu plötsligt så börjar vi få riktig programkod. Vi får kanske en blandning mellan de här naturligt språkbeskrivningarna på vanlig svenska och programkod. Det är därför det heter pseudokod, halvkod. Vi blandar svenska och engelska och programkod. Och så småningom så har man jobbat så länge så att vi har ett riktigt program här borta. Vi har stegvis förfinat vår laga frukost, vårt laga frukostprogram tills vi faktiskt har programkod. Det där är en typ av sätt att programmera som vi skulle kunna prata om. Nu har vi alltså höjt oss lite från att vi ska rita en cirkel och flytta den sidan så långt. Nu har vi ett lite större projekt här. Men det är fortfarande ett förhållandevis litet projekt, ett riktigt stort programmeringsprojekt. Då kanske vi har en massa folk, vi kan ha hundratals personer som sitter och jobbar i flera år. Säg att vi ska utveckla det nya operativsystemet till Mac eller någonting sånt. Det kan ta väldigt lång tid. Och då har man programmeringsprojekt. Det här var egentligen ett program som vi gjorde, det var inte ett stort projekt. Så låt oss då
lämna stegvis förfining, steg för steg förfiningen, och prata lite programmeringsprojekt. Lite större programmeringsprojekt. När det börjar bli ett antal personer inblandade i det. Hur gör man då? Jo, det finns en ganska gammal metod för att göra ett lite större programmeringsprojekt. Man brukar tala om vattenfallsmodellen, eller olika vattenfallsmodeller. Hur ska vi organisera det här projektet? Ett sätt. Och jag ska förklara varför det heter vattenfallsmodellen. Det är inte för att företaget Vattenfall som har kraftverk har hittat på den, utan det är för att informationen flödar som ett vattenfall. Vi ska kolla på det sen. Vad vi gör är att vi delar in vårt projekt i ett antal faser. Vi har en första fas där vi gör en kravspecifikation. Vi tar reda på vad är det för program som behöver skapas här. Vad ska det innehålla? Det kanske ska vara en app och den ska ha de här funktionerna. Man ska kunna ha de här knapparna. Det vill säga, än så länge är vi inte inne och pratar i programkod och funktioner, utan det här är vad är det användaren vill ha? Vad är det företaget eller vilka det är som köper den vill ha för någonting? Sen kommer vi till nästa fas. Jag ritar lite på sidan här. Design. Och det är inte vilken färg appen ska ha, utan det är den lite mer övergripande uppdelningen av programmet. Vad ska det innehålla? Vi delar in den till exempel i olika moduler. Så vi får ut ur designfasen här de olika modulerna. Och sen så tänker vi oss att vi börjar, ni vet ju att man ska dela upp sitt program i moduler så att det blir lättare att jobba med. Och det gör ju också att olika personer eller olika team kan göra varsin modul parallellt. Så vi har modulkodning, där är själva programmeringen. Vi skriver programmen som är de här modulerna. Och sen är det ju så att när man programmerar så gör man alltid fel. Så vi måste testa varje modul när vi har gjort det. Så vi har modultestning. Så det här är konstruktionsfasen, skulle man också kunna slå ihop de här faserna till. Alltså det här är själva programmeringen och testningen att modulerna funkar. Sen när man har gjort alla modulerna, då måste man bygga ihop dem till det färdiga programmet, för vi delar ju upp programmet i små delar, bilradio, hjul och så vidare. Så vi har något som kallas integrationsfasen. Och när vi har byggt ihop alla modulerna så måste vi ju testa att alltihopa fungerar. Vi har visserligen testat varje modul för sig, men nu kommer något som kallas systemtest. Där vi testar hela systemet. Och sen så brukar man tala om en installationsfas också. Vi installerar systemet. Det är ju mer om det är en viss kund som har beställt ett program som ska installeras. Så är det operativsystemet till nya Macen, så är det ju snart man börjar sälja. Och sen, ja, då är hela systemet klart, men vi kommer att behöva jobba vidare med det, för det kommer nya krav på vad det ska klara av och så. Så vi har en underhållsfas här på slutet. När man sköter om systemet, lägger till nya finesser, fixar buggar som fortfarande finns kvar, alltså fel som fortfarande finns kvar. Och
Att det här heter vattenfallsmodellen, det är för att man ska göra ett steg i taget. Och sen ska informationen så att säga flöda neråt som ett vattenfall. Så här. Kravspecifikationen, när den är klar så gör man designen. När den är klar börjar man med modulerna. När alla modulerna är klara så börjar man med integration. Sen när den är färdig så systemet finns, kör man systemtest. Sen när systemet är testat, ja, då kan vi installera det. Och allra sist kommer underhållsfasen. Och det kräver en massa planering, så att vi har en projektplan som förr då, när man började med det här, då var det kanske en hel bok om det var ett stort projekt. Med exakt när vi ska göra varje sak och vilka som ska jobba med vilka grejer. Ja. Problemet med det här är att det funkar inte. Varför funkar det inte? Jo, för det första, kravspecifikationen. Vi ska alltså prata med de som ska använda systemet och de ska redan i början veta precis vad de vill ha. Sen, när vi har installerat systemet, så säger de att nej, men det var inte så vi ville. Hopp, då är det bara att börja om igen. Eller vid systemtestet, när man kollar att allting funkar, så visar det sig att ja, den här designen som vi gjorde med de här modulerna, det kommer inte att fungera. Vi måste göra om det, så vi måste tillbaka till början. Och projektplanen funkar inte heller. För om man ska göra någon annan typ av projekt, man ska bygga 3 mil motorväg eller man ska bygga ett hus. Det har man gjort förr och man vet ganska väl hur lång tid tar det för betongen att stelna. Hur lång tid tar det att för lyftkranen att lyfta upp de här sakerna. Så för ett sådant projekt så kan man göra en projektplan och den kommer att hålla ganska bra. Om man inte ska borra en tunnel genom Hallandsåsen eller något sånt här. Programmering däremot. Det är ju mer som att uppfinna saker. Hur lång tid tar det att uppfinna det här sättet att göra någonting? Ja, det vet man inte riktigt. Så det är väldigt svårt att bedöma hur lång tid det här kommer att ta. Och det är också svårt att i projektplanen ta med det här med att efter installationen så visar det sig att vi hade egentligen fel, så vi måste tillbaka till början. Så det här visade sig är inte så lyckat. Vattenfallsmodellen funkar inte. Därför numera så jobbar man med olika typer av agila modeller. Eller iterativa. Och vad då agila och iterativa? Iteration har vi pratat om. Det är att man gör saker i en loop, steg för steg. Och agil betyder smidig ungefär. Man kan hoppa runt lite. I motsats till vattenfallsmodellen som är väldigt rigid, alltså fast. Vi ska göra det och det och det och det och det. Och sen kan vi inte ändra oss. Så det man gör nu, det är ungefär så här att vi gör delar av systemet som vi ska bygga. Och så lämnar vi det till de som ska ha systemet, kunden. Och provkör tillsammans. Ser vi nöjda. Och sen så går vi tillbaka och börjar göra delar av systemet, fler delar av systemet. Det vill säga man är i den här loopen. Och det har ett antal fördelar. Dels så kommer de som ska ha programmet att få köra det ganska tidigt. Så att det är inte här som de kommer upptäcka att nej, det var inte det här vi ville ha. Det här är ju alldeles fel. Och visar det sig att design här behöver göra om lite grann här. Ja, då märker man det mycket fortare. Och vi har en fördel till. Vi har ju faktiskt ett fungerande system. I alla fall delar av det fungerande systemet. Kanske inte alla saker vi hade tänkt att ha med. Men en del av det. Så att vi har ett system som är igång och går att köra. Nästan direkt. Och vi får feedback från de som ska använda systemet. Kunden till systemet.
hela tiden istället för bara på slutet när det är för sent. Så agila och iterativa modeller. Jobba på det viset istället. Okej. Det var vad jag hade tänkt säga. Så som jag sa förut, jag la ju upp de här frågorna nu som ni ska svara på. Så att det är, om ni vill kan ni sätta er och göra det nu direkt som vi gjorde. Det är inte, alla ska göra frågorna själv och skicka in dem själv. Det är inte förbjudet att diskutera med varandra. Det är okej att göra det. Men ni måste skicka in, var och en måste liksom skriva sina svar och ta ansvar för dem själv. Och det är, man ska svara A, B, C, D eller E. Så att det är inte några svåra frågor egentligen. Och blir det fel så att ni måste göra om det, eller får ni göra om det. Hur många rätt behöver man? Ja, alla hade jag tänkt. Men jag får väl göra någon bedömning sen om jag tycker att hur många som behöver göra om allting. Några andra frågor? Vad bra. Då får ni antingen sitta kvar och jobba och så träffas vi imorgon eller på torsdag. Eller så får ni göra något annat. Men jag pratar klart. Tack för idag. Tack.